kör Among Us. Jag ska testa att hitta en bra lobby med 3 imposters. Ja, och vi ska köra ungefär några rundor. Ja. Vi börjar med det här då. Ska vi se? Ja, det blir bra. Oj, jag hoppas det börjar snart. Okej, bra. Det startar om 1 sekund så. Undrar vad vi kommer bli. Och okej, crewmate. Okej, då ska vi se. Brigg. Nästan varje gång jag kör på den här mappen har jag en task här. Så alltså jag bara kommer hit. Det borde vara så här några rundor som jag aldrig haft task här. 4, 5. Så. Den här grejen skrämde mig lite. Men bara lite. Alltså den här mappen, den är så klurig tycker jag. I alla fall. Nej, oh my god. Oj, någon dog. Mixer hand killed sweat eller vad sweet vax. Yes. Nej, inte tanks. Vad är jag? Okej. Hej. Va? Ja, jag trodde det var någon. Okej, mixed hand. Ja, det blir du som blir ute den här gången. Alla kommer rösta på dig säkert. Okej. Vem blir mixer hand? Bra. Japp, som jag visste, mixet han var imposter. It was no lies. Okej, vad är min task nu? Okej. Det är så klurig den här mappen. Alltså för mig det är jätteklurig. Okej, vad ska jag nu? Ja, jag ska ta dem hit. Nerve guns. Viewing desk. Ja, jag tog fel väg. Så här, dit och dit. Ja, jag kan bara fixa lights. Jättelätt. Ja, vad är det? Jag ska ju hit. Så. Två sekunder. 1 sekund. 0. Turu. Alltså, det brukar alltid få det här connectionen. Hoppas jag styr med. Oh my god. Nej, vad är jag? Vänta, va? Va? Det är flera ställen. Eller? Kanske. Någon shapeskiftare. Jag svär någon shapeskiftare. Jag kommer bara stå bredvid han och testa att inte bli dödad. Tills han måste shapeskifta tillbaka till sin vanliga form. Nej! Han fick mig ändå. Alltså, jag ville se om... Det var vit. Då får jag göra mina tasks.
hur kan jag vara dirty? Hur kan jag vara dirty när jag är literally en ghost? Hur är jag dirty när jag är en ghost? Hur? Boing. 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 Nej! Vänta. Ja, vi väntar. Eller vi testar att hitta en annan lobby. Okej, vi hittar en annan lobby som vi kan köra i. Vad är färg? Den här då? Jag vet inte vilka färg det ska bli. Jag kan ta den här färgen. Wow, vi är jättesnabba. Njau. Alltså jag är ready. Jag kan bara skriva. I'm ready. Yeah. Okej, nu började jag. Okej, jag är crewmate. Okej, jag är ingenjör. Det är bra. Jag får börja mina tasks här. Okej, shields. En task här. Okej, vad hände? Where? Who? Nej, jag råkade säga fel. Who, where? I'm scientist. Okay. Long cabin is engineer. Wow. Jag vet inte vad jag ska vota. Mermaiden. Ja. Okej, vad fick vi? 2 skips. Okej. Oh, no one was ejected. Skipped. Okej. Admin. Åh nej. Oh my god. Vad är... Hur dog han på direkten? Men alltså, jag bryr mig inte. Varför gör du hela tiden? Weird. Vem var det som tog den här? Ja. Jag ska vota. Vad skriver de? It was self-report. No. Alla votar på han. Ja, alla votar på han. Det är game over från. Japp. Va? Ja, det var alla. Nästan alla. Alla förutom 5. Och level was not. Oh my god. Okej. Card swipe. My enemy. Varför händer det alltid? Jag är så dålig på card swipe. Varje gång jag gör det så blir jag dödad. Oh, yes! 3:e gången jag får den jättesnabbt i rad. No way. Okay. Man ska vara bättre på card swipe. Min mobil alltså, jag vet inte varför jag är inte bra på dator. Jag känner många kompisar som inte är bra på card swipe. Yes. Cast protection. Alltså, kör en till runda. Okej. Yo, imposter, yes. Yes, shapeshifter. Vi måste vinna den här rundan. Vi bara måste vinna. No, sorry, but the lights off. Oj, no.
de såg mig, alltså. Om de såg mig. Oh. No. Lies. Molle Rocky. Bro, de votar på imposter. Ja, du heter imposter för att det är det. 100%. Oh, ingen visste det. Att det var inte imposter för att det är bara jag som är imposter. Another day, another victory, new day. Spreading out the sweats. The imposter som oss. Oh my god, vad händer nu? I saw Konnichiwa went in shields, but was chasing me. Bump, vem är bump? Mopen, Konnichiwa står det här, visst? Oj, det här är som Konnichiwa. Nej, alltså. Förlåt, my boy. You need to go. Sorry. Was ejected. Okej. Vi måste göra det. Vi måste göra det. Och när jag säger göra det så menar jag vinna. Nära den. Jag vet inte vem som hade förut. Alltså det var 2 personer som var samma person. Men vad kommer de säga i chatten nu? I saw 2 Bumpweaver. Han är inte ens imposter. Han är död. I saw 2. Yeah. Okay, so I say squad. Nej. Nej, varför? Och som alla vet, Lone Cabin was ejected. Okej, ejected betyder för mig imposter. Och jag har inte gjort någonting. Men alltså jag kan sabotera för dem som gjorde så. Okej, vem gjorde så? Vem var det? Jag ska hjälpa impostern. Okej, hunt. Cool, imposter. Danger av den. Sabotage. Jag ska titta och sabotera så att han... Okej, heja min vän. Mopeternal. Vi måste vinna. Skadilumpi. Sim, oh my god. Vill du veta någonting? Lone Cabin was a shape. Det är för lite tid på så här att skriva. Klogdigl was ejected. Okej, sabotage. Oh, yeah. Bring it down to this one. Nej, jag fick aldrig han. Kom igen. Oh my god. Varför? Okej. Let's just see. Oh, Molle Rocky was ejected. Vänta. Nej! Eller? Va? Ja! Vi vann! Tack
my boy. Yes, okej. Tack för att ni kollade. Subscribe och skicka till andra videos. Och likea alla mina andra videos. Bra, hej då.